Skärmar för gaming, ja, det finns det gott om alternativ att välja på marknaden från diverse tillverkare. Xiaomi är en av de tillverkarna som vill ta sig in mer i den kategorin och etablera sig mer på den svenska och den nordiska marknaden. Så därför har de då valt att skicka över en 27-tums datorskärm och en 65-tums TV. Med lite specifikationer riktade mot gaming. Bland annat då 180 respektive 144 Hz uppdateringsfrekvens och mini-LED-paneler. Så då i ett sponsrat samarbete med just Xiaomi tänkte jag vi skulle se vad de här skärmarna har att erbjuda. Men först tänkte jag vi skulle titta lite på vilka Xiaomi är. Här i Sverige är de kanske mest kända för sina smarttelefoner, robotdammsugare och deras elsparkcyklar. Men i Kina är de faktiskt en av landets ledande techföretag med tillverkning av allt från smarta hemprodukter till bilar. Och detta har de hållit på med sedan 2010 som inte direkt nykomlingar på marknaden. Och som jag nämnde innan så vill de ju nu då etablera sig mer på den svenska och den nordiska marknaden. Och detta genom bland annat skärmar och tv-apparater. Så jag tänker vi börjar med att snacka om den skärmen jag har här bredvid mig. Detta är då en Xiaomi G Pro 27i och som då namnet avslöjar så är ju detta en 27-tums display. Den har en upplösning på 2560 x 1440 vilket kan vara ett trevligt steg upp i kvalitet och skärpa i spelen om du då tidigare suttit på en 1080-skärm. Samtidigt som du då inte behöver ha riktigt lika kraftfull dator som för 4K vanligtvis kräver. Uppdateringsfrekvensen på G Pro 27i, ja den är 180 Hz med 1 millisekunds grå till grå svarstid. Så du kommer få en responsiv bild när du spelar och du kan då pumpa upp din FPS till 180 så att du då matchar hertzen och på så vis får en mjukare och mer problemfri spelupplevelse. Skärmen, ja, den kommer med en IPS-panel vilket är en mångsidig paneltyp för olika användningsområden. Den är snabb för gaming med bra möjligheter när det kommer till färgrymd och tydlig när det kommer till text. Men IPS-panelerna är ju historiskt sett kända för vad man kallar IPS glow, alltså när då bakgrundsbelysningen från skärmen lyser igenom panelen, vilket då leder till att det som är svart på skärmen inte riktigt blir lika mörkt. För att motverka just IPS glow har Xiaomi valt att gå med en mini-LED-teknik bakom panelen. Så istället för en stor ljuskälla i skärmen så är denna då uppdelad i mindre zoner för att då kunna stänga av den delen helt som ska vara mörk för att då få en bättre kontrast i bilden. Och på så vis minimera eller till och med bli av helt med just IPS glow. Och denna skärmen den har totalt 1152 zoner med 4608 ljuspunkter. Och ju fler zoner desto bättre. Och detta då tillsammans med HDR 1000 som ger en max ljusstyrka på 1000 nits och en minimum på 0,001 nits så får du då riktigt bra kontrast i bilden. När det kommer till färgrymd så får du då med denna skärmen 100% sRGB och 99% DCI-P3 för en bred färgskala. Så du kommer få en realistisk och färgstark bild i dina spel. Och den kommer då även med låg blåljuscertifiering för bättre ögonkomfort under långa spelsessioner. Och som ni ser, ytskiktet på skärmen är matt för att minimera störande reflektioner och göra den behagligare att titta på i ett ljusstarkt rum. Och går vi då över till utseende och design på skärmen så är detta väldigt personligt. Jag själv tycker denna har en snygg och stilren design. Den kommer med en stabil fot som går att justera så du kan då få skärmen i den vinkel du vill ha. Den går även att vrida om du då vill köra i ett stående läge. På baksidan där hittar man en ring av RGB-lampor runt infästningen i skärmen. Och denna går även att stänga av helt om man inte är ett RGB-fan. Och här har du även då hål för VESA-fäste. Det är 75x75 som gäller om du då vill montera den på en monitor. På baksidan där hittar vi även joysticken för att bläddra i skärmens meny.
som även då fungerar som av- och på-knapp av skärmen. Och när det kommer till uttag så är här då ett DC-in för strömförsörjning. Du har 2 stycken HDMI 2.0, 2 stycken DisplayPort 1.4 och en 3,5 mm hörlursuttag. Så vill du koppla in flera enheter samtidigt i skärmen som dator och konsol till exempel, så har du gott om möjlighet för just det. Och du kan enkelt byta mellan de olika enheterna i skärmens meny. Värt att tänka på när det kommer till konsolspelande är att du behöver ha HDMI 2.1 för att då få ut de där maximala 120 Hz som de nyare konsolerna erbjuder. Och även om då ditt spel kan gå över 60 FPS. Jag skulle sammanfatta den här skärmen som en vettig allround-skärm med många trevliga funktioner specifikt riktade mot gamers. Som då bland annat den låga latensen och något högre uppdateringsfrekvens. Och 27 tums tycker jag själv känns som en lagom storlek för gaming vid ett skrivbord. Och då med möjlighet att koppla in flera enheter med både 2 HDMI-uttag och 2 DisplayPort-uttag blir den då väldigt flexibel för både PC och konsolanvändare. Men är det så att du kanske är en person som gillar mer att spela från soffan än vid skrivbordet, ja då är kanske 27 tum lite för dig. Då kan det vara bra med en TV istället. Och här har jag då en Xiaomi TV S. Detta är deras 65 tums modell med en upplösning på 3840 x 2160, alltså en 4K-TV. Så du kommer få riktigt detaljrik bild när du spelar. Paneltypen det är VAQ-LED med då en mini-LED som bakgrundsbelysning och har totalt 392 zoner. VR-panelen är de kända för bra kontrast och rika färger, så detta kombinerat med just QLED och mini-LED och en maxad ljusstyrka på 1200 nits så kommer du få en färgstark skärm med djup svarta. När det kommer till uppdateringsfrekvens så ger den då 144 Hz som standard. Men det finns ett Game Boost-läge där du då har möjlighet att nå upp till 240 Hz om du då kopplar in till exempel en dator som då klarar av just 240 FPS i spelen. TVn kommer även med VRR, alltså Variable Refresh Rate. Så den kan alltså synka uppdateringsfrekvensen på TVn med FPSen i spelet. Vilket då minskar screen tearing. Kom dock ihåg att det är FPSen i spelet som styr hertzen på skärmen och inte tvärtom. Så bara för att skärmen har 144 Hz betyder det inte att spelet kommer köras i 144 FPS om datorn eller konsolen inte klarar av detta. Men VRR kan medföra input lag, alltså att det blir en liten fördröjning på ditt input på tangentbord eller kontroll med vad som händer på skärmen. Och Xiaomi har då valt att även lägga till funktionen ALLM i den här TVn. Och ALLM står för Auto Low Latency Mode. Och den ska då känna av när du kopplar in en spelkonsol i TVn och automatiskt då slå på ett låglatensläge så att du ska få så låg input lag som möjligt. När det gäller latens eller responstid på skärmen så är det 4 ms som gäller här. Uttagen som du då hittar på baksidan av TVn är ett uttag för satellit, ett för antenn. Du hittar ett RJ45 nätverksuttag, en 3,5 mm ljudutgång, 2 USB-A, en som är 2.0 och en som är 3.0. Du hittar 3 stycken HDMI 2.1 där en av dem har eARC-möjligheter då för att koppla in ett bättre ljudsystem. Du hittar en CI+-plats och en SPDIF-utgång. Båda de här skärmarna, datorskärmen och TVn, de har ett gäng trevliga funktioner för just dig som vill gamea på dem. Du har hög refresh rate och låg latens. Du har gott om pixlar för en riktigt skarp och trevlig bild. Men vilken typ av gamer är du? Är du den som håller sig framför skrivbordet och vill ha en kanske lite mindre skärm? Eller är du en soft gamer där en TV skulle passa dig bättre? Lämna jättegärna en kommentar och sen får du ha det riktigt gött.